Så det gillas inte. Det är säkert. Det är säkert. Det är så. Du har fel i vågat, så det kan inte gillas. Du är en väldigt domare. Ja, du ska vara på trena eller på tris. Tris. Jag förstår att det är lätt att slå på er som brukar slå tollar. Då slår vi så många gånger, men nu är det bara tre gånger som är det. Jag skulle aldrig lura dig, Roger. Lite steg var det. En, två, tre, fyra, fem. Men du tar, då har jag sett att det är lite steg. Tack. Vad fan litar du inte på mig? Jaha, du. Ett eller ett. Får jag slå en gång till nu? Ja. Tack, snälla. Titta. Ja, jag såg det. Kåk, 3-5 och 2-6. Nej, jag såg. Jag är snabbare. Jag var väldigt snabbt. Jag var bara tagit något här. Ja, jag hade ju redan kollat att det var. Tack. Så jävla märkvärdigt. Fyra. Får jag slå en gång till? 3-4. 4-4 vill jag ha. Till exempel något kanske kåk. Det har jag också. Jag tar två på dem. 18. Jag ska slå. Så gör du på ett. Ja, när du har slått färdigt tre gånger kan jag göra så. Ja. Vad är det man ska ha där? 3-5 ska man ha minst. Ja, ta det. Det var väldigt så mycket 4. Då kanske jag får hjärt till det. Nej. Nu tar jag det på 3-12. Två, tre, fyra, fem. Ja, tre eller sex är kvar uppe. Tre eller sex är. Ja. Kan man ta sånt där skräp där nere? Vad heter det? Mina chans? Ja. Ja, det kommer jag att bli 11 till 13. Va? 13 på 6. 19. Bra så är det här. Ja, de var bra förut innan du gav. Nu är de inte bra längre tycker jag. Sen? Ja. Vad tråkigt. Nu får jag ta par åtta. Har jag ettor? Ja. Helvete också. Men Jatsi? Får du inte. Det är nära. Han fick Jatsi också. Det var det värsta. Jag öppnar fönstret och ropar. Jag går och tar mig en whisky. En, två.
tror vi lät sig bättre. Är det säkert att du inte vill ha en? Ja, det är väldigt säkert att du vill ha en. Lördag? Ja. Så fint det rinner. Det går till brusvann. Va? Det brusvann, sa jag. Och? Jag fick plus ett när jag skulle få gästen. En, två, tre... Nej, två och tre. Vad har jag? Vad är det jag saknar? Jag saknar sexor. Bara sexor? Mm. Jag saknar par, två par, fyrtor, utnyttjärn och k. En, två, tre, fem. Jag tar par. Mm. 10. En droppe ska vara. Det ska vara. Jag får åka. Jag får fyrta. Fyrta. Det ska vara fyrta, little straight och kåk. Så sex och två. Fast jag har nio, jag har 10 plus här. Så att det är du på 10 plus? Jag har fått 4, 4 och 4, 5. Och 4, 1. Och jag måste ha en jävla massa sexor där uppe. 3 sexor räcker för att jag ska få bonus. 3 och 6. Ja, 2, 3 räcker för att... Nej, men 3 tror du jag hade haft. Det hade jag ju en jävla massa och tog fyrtal på. Det kan du göra. Jag missade, förlåt mig. Ska vi byta då? Du kan byta. Ja, det gör jag ju då. Såg inte jag, förlåt mig. Jag har slagit. Jag har slagit. Ja. Okej. Vad ska jag göra? Bara chans. Stor. Steg är först att jag fel. Och sexor. Två. Ja, kom igen nu. Ja. Snart börjar ishaken, vet du. Nu tar jag chansen. Sitta här och spela jazzi med dig. 20. Så jävla roligt det är inte. Så, det är inte. Nej, det går så här. Vad fick du nu? Par? Jag fick chans. Två. Nej. Nu ska jag ha fyrtal. Och två par. Kåk. Och liten svett. Trissar det? Shit happens. Då får du stryka något. På två par, en liten straight eller kok. En liten straight. Kåk, hade du det? Ja, det hade jag. Var du trist, hade du då, eller? Sexor. Ja. Då måste jag ha sexor. En, två, nej.
Femmer, har jag det? Ja, det är det. Nej, men har jag par eller tre? Två par ska du ha och du ska ha... Två par har jag här. Kåk ska jag ha. Och sexor. Titta, kåk. Ja. 19. Jag kan inte vara skicklig med människor. Jo, det kan jag. Vi ser, 4 ska jag ha. Ja, nu ska jag ha... Jätsen ska jag ha förstås. Ja, nu får jag stryka 2. Vänta. Det är stor strejk du ska också. Storstrejk? Storstrejk, ja. När var den? 1909. Vad du är lärd. Vissa saker kan jag, det mesta kan jag inte. Vad är det jag ska ha? Du ska ha sexor, två par och inget mer. Fyrtal, hade jag det? Sexor, två par och inget mer. Och Yatzy har jag också. Fy fan vad kass. Två par har jag kanske. Triss hade jag inte. Ja. Ja, då får du stryka allt. Då stryker du... Då bara får vi två gånger. Ja, men... Man styrker två par då. Eller inte sexorna. Sexorna är kvar, de är jätteviktiga. Sosvet och hjärtat kvar. Hjärtat kommer jag inte få. Två, tre, fyra. Ja! Som ett jävla tur. Ja! Vad bra. Nu har jag klarat det. Eller hur? Ja, hur kan jag ha en kod när jag börjar? Fuskat. Som vanligt. Det var därför jag ville föra protokoll. Ja, jag var jättekvar. Vimsa till det. Ja, det gjorde jag. Men det var ju fint. Det var inte så jätte i alla fall. Kanske bara. Och vad ska jag ha nu? Det som jag faktiskt ska ta någonting, förstår du. Är det klart? Ja. Det blir nog bra. 63, 64, 8. Nu är frågan som jag behöver hjälpa. Vad ska jag köpa till Ella? Vad ska jag köpa till Ella? En biobiljett, det är lite tråkigt. Men de har öppet på bokhandeln där. Ska jag räkna upp det? Det var säkert hundigt. Ja, det är nog tveksamt. Det är nog rätt så jämnt. 67 var 50, det är 117, 127, 137 och 8, 145, 165, 167, 187, 187, plus 90, 187 plus 90.
Ja, jag vann. Ja, då sitter man här. Alldeles. Jag börjar. Ja, fick 5 sexor. Är det avstängt nu? Om jag visste att det skulle ta så här lång tid hade jag kunnat gått ut och tagit en öl. Va? Ja? Vad är det? Va? Nej, jag vann. Jag vann med 11 poäng över dig. Men du
ska få det varmt om du kommer. Kommer du? Ja, det har du sagt länge nu. Va? Det är då med kniv i magen. Tryckte du en kniv i magen eller vad sa du? Det känns som att det är då med kniv. Det var så knip. Jag ser inte färdig, jag kommer ändå. Vann du med? 275 hade jag och du hade 264. Okej. Okay. Nu är det en till då. Ja. Nu. Men ska jag igen? Får jag det? Ja. Ska jag missa någonting? Okej, okay, va? Ska jag börja? Ja. Nej. Ja, men jag. Oj. Oj, jatsi. Tjus. Men det betyder ingenting. Jag inte får de andra pengarna uppe. Ja, men det är så roligt att se vad det händer nu vad jag ser. Ja, det gör det så. Du slog fyra gånger nu bara så du vet. Gjorde jag inte. Ja. Nej, det gjorde jag inte. Två par, fyra och sex. Det är låga poäng, så är det. En gång till. Tre, två. Tog du tvåor? Mm, det var tre tvåor. Mm, det är ju en kåk. Ja, men jag tar så låg kåk. Jag har mer pengar. Jag tar chans. Okej, du tar en 19. Det slår inte den. Den här fan blir låst. Två par har du. Jag tar så låt. Ja, du bättre än ner. Nej, jag har ju sett den. Jag har ju sett den. Åh, herregud.
Sorry. Inget roligt idag. Idag? Du menar just nu eller? Där uppe ska det vara 2-or, 3-or, 4-or, 5-or, 6-or. Hade jag kåk? Nej, det är inte kåk. Ja, det fick jag en rejäl kåk här nu. 5 och 6. 15 plus 12. 27. 27. Ja, oj, du fick en likadan kåk. Jättebra. Men det får man inget extra för. Nej. Har jag 2 par, jag har 6. Du har 2 par, ja, och du har 6. Nej, du har inte 2 par, har du inte. Har du inte det? Jo då, du då. Du. Vad? Sen 2 par och 6 har jag. Du har inte 3 och du har inte 4 och 5. 6 har du inte heller. Nej, men... Stryk något här nere då. Jag får se. Lite straight. Du kan stryka... Nej, ja. Liten steg. Mm. Oj. Femmor. Tre fem. 6 har jag inte, va? Oj, 3 6. Oj, 55 jatsi. Men frågan är, ska jag ta jatsi eller ska jag ta 5 6? Hur ligger jag till? Jatsi är himla svårt att få. Ja, men du vet, detta är ju 30. Jatsi är 50. Nej, jag tar 6. Ja. Jag får ju också sen igen. Jag kan ta det bättre istället. Mm, 3, 4, 5, 6. Ska
Ska jag ha en tvåa här nu då? Mm. Ah, ah. Så enkelt. Så enkelt var det. Fantastiskt. Snyggt. Märk väl, jag säger inte att jag tror. Du måste förstå att jag kan det här. Jag sa inte att det var tur, hörru. Det är helt underskickligt, jag förstår det. Ja, jag gick en kurs idag i Sverige. Vad heter det nu? Idag. Jazzi på folkhögskolan. Idag. 3, 4, 5. Chansar där att slå en tvåa. Sluta pilla. Ja, nu får du inte tänka längre. Det står i reglerna. Man får inte tänka hur länge som helst. Där är det jazziskolan. Jazziskolan. I jazziskolan, eller? Många vill inte få tänka på jazziskolan då. Ja. Fyror. Jag är där uppe och det har inte en jävla fyra där. Okej, jag kan försöka få den där lilla stegen då. Ja, du såg hur enkelt det var. Ja, men jag ska inte bara ha tvåan. Jag ska ha... Går det en tre nu? Ja, det är en trea. Det är en tvåa du ska ha. Du får slå en gång till. Nej! Du har väl inget barn nu som får se fusk. Ja, men jag tycker det är synd om det. 10, 20, 23. Du är säkert inte vill slå en gång till. Ja, det är jag. Ja. Absolut inte om extra fördel. 1, 2, 3, 4. Och så ska man 5 också. Men en liten steg har ströket. Ja, precis. Vad är det jag behöver nu där uppe? Där uppe behöver du 4 och 5. Nu sparar jag 4. Här. Det räcker med 2, 4 för du har 2 extra 6. Ja. Minus 4. Du förstår principen med kryssen, har du klart? Va? Du förstår principen med kryssen, det är smart. Ja, ja, ja. Jag menar inte att du är dum på något sätt, men för lite. Jag är inte dum på något sätt, är du säker? Jag ska få fram här då. Stryker jag i nästa. Vad stryker du? I nästa igen. Triss, var det triss? Nej. Okej, okay. Har jag fyrtal? Nej. Men jag får slå en gång till. Två gånger till. Två gånger till, ja just det. Ja, triss. Där uppe ska jag fyra. Oj, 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 sån tur du hade. Ja. När du fick det så sa jag att du var skicklig, men när jag får det så sa jag att du var tur. Nej, vad skickligt sa jag ju. Du sa jag. Tur. Nej, du hörde fel. Kom, får jag kulan där. Åh, gud. Får jag tre? Där uppe. Nej, jag har inte. Fyra, tre. Nu är jag hemma där uppe, va? Vad är det? Jag är femma. Va? Jag är femma igen. Nej, men jag ligger på... Nej, du har några minus. Bonus har jag redan fått. Du har plus och nej, det har du inte fått det. Jo, men jag kommer att få bonus. Ja, inte om du inte får några femma. Nej, men jag kan slå två femmar och få bonus. Jag tror jag satt på 6. Trist då, har du ju nu, eller? Vad trist då? Ja, man kan ha sexer också. Mm. Jag är väldigt... Alltså gud, vilket yes. Jävla... Vad blir det? 24. 24. Mhm. Alltså... Det känns som att... Universum vill att jag ska få en steg. Fast det där är inte så smart. Fan också. Jag tänkte inte säga något. Nej.
kommer typ aldrig få en seger. Yes! Fan! Vadå, hur mycket är det här? Jag vet inte. Det finns ingen regel. De kanske har skrivit på den. De kanske fick en steg. Det står inte något om steg. Finns inte steg. Street heter det va? Nej. Liten street och stor street är det nog. En stor. Eller, jag bara, nu är jag. Ja, men nu gör vi så. Jag nu killgissar mig. Stor street 25 då? Nej, 20. 20? 20? Mm. Nu, ja. Var ska du? Ska du handla knapp? Kan du handla julmust då? Ja, det kan jag. Nej. Det vill jag ha. Vad fan? Vad är det här? Då får du det är typ... Eller ska man... Hur gör man? Det är typ 15 poäng. Automatiskt. Vad kul om du får ett par nu. Jag blir så jävla glad. Hur är det? Nej! Yes! Fast, vad är det, du fick typ ett par ändå? Nej. För att, men du har ju den triss. Nej, fish hade du den. Nej, jag la ju den på sex här. Ja, precis. När jag lägger på ett där. Jaha, så kan man göra också. Fan, du är... Här är fan din... Min gren. Din backyard. Alltså, jag var och bovlade häromdagen. Och jag har aldrig slått en strike i hela mitt liv. Nej. Och jag slog 6 stycken. Win. Jag utklassade alla. Nej! Men vad fan. Det var en 4. Ja. Oh, men då tar jag det på 4 då. Vad blir det? Nu blir väl 16 va? Mm. Fan, det är så bra. Du ger mig så bra knep. När du... Jag lär mig hela tiden. Vadå? Nej, men det här med att man kunde ta på 4 så. Men det är också så här basic. Knowledge inom Yatzy. Ja, ja. Har jag 5? Nej. Vad är mycket poäng i det? Det är väl 50 va? Det är direkt. Nej, för mig. Vi kan dubbelkolla på deras. Men det är säkert 50. Ja. Jatsi! Alltså, Roger fick 50 båda. Fick Jatsi båda och era. Nej, det fick inte. Nej. Nej. Nej, jag trodde att de hade... Nope. De splittade det. Okay. Nu vet vi ju vem som vinner. Ja. Åh, kolla! Yes, jag fick upp till det nu. Det är helt sjukt. Båda på femmarna. Ja. Det är fan okay. Lite läskigt. Två par, ja. Fast man kan ha två par också. Ja. Ja, men det är typ tar du för... Men det var ju fan helt okej. Vad fan, det var ju jättebra. Vad blir det? 12 och 20 va? Mm. Det är så bra sätt att typ lära sig räkna på. Jag borde göra det ofta. Kan man få en liten? Åh. Vit inte det du. Det är 5 år har jag åt det va? Så att, vi gör nog så här. Det är ingen idé att få... Jo, du kan ju lägga den på 5 och så får du... Kan man det även om man får 5? Sweet. Ja. Men jag tar den på 5. Yes. Det var ju ändå rätt bra, får man ju säga. Det var helt okej. Ja. Helt okej. Vad gjorde du på 9? Jag var... Alltså det är ju... Det är bra. Det är verkligen. Eller så är det såhär, turtärningar typ. Alltså... Åh! Ja, fy! Men du... Nej, men vad blir det här? 4, 5, 20. 20. På 9 år så var vi i ett hus på landet. Det var mysigt. Det var kul. Ja. Jag var på någon såhär gymnasiefeelingfest. Nice. Och var sjuk. Aha. Och låg i sängen och alla andra bara... Okej, det låter sådär. Sen skulle jag försöka sjukanmäla mig hos min chef. Första januari. Mm.
Men litar inte din chef på det? Eller vågade du inte ens? Men det var fan läskigt. Jaha, du bara... Men du var ju sjuk liksom. Mm. Fuck din chef liksom. Jo, jag skrev ett jättelångt sms. Alltid fuck chefen liksom. Nej. Jo. Det är ju dåligt. Nej, men jag har ju inte par. Jo, det hade jag. Du hade två par? Nej, men fan, ska jag behöva ta den på det? Jag får nog fan göra det, du. Mm. Vad gör det? Vad blir det då? Vad är chans? Du sätter upp alla och så räknar jag. Okej. Jag tar det på det jag sa att jag skulle ta det på. Jag har glömt av det då. Hur mycket blir det? Två par var det, just det. Då blir det 12, 14, 16. Hur länge har du varit sjuk? Några dagar. Jag skar mig under foten på dagen innan nyår. När vi var nere och badade. Och sen så... Varför badade ni? Nej, för det var ju lite mysigt att bada. Och sen så... Jag vet inte vart jag är på väg med det här. Nej, var det jag nu blir jag förvirrad genom att berätta en jätteintressant historia. Ah, det var det sämsta! Sätter du där då? Det är ju faktiskt en välkänd rysk taktik inom Yatzy. Att man... vad gör du nu? Att man liksom avleder motståndaren. Genom att berätta en intressant historia. Sex har jag inte haft på länge. Nej. Så det får vi nog satsa på. Nej, ett där. För sent. Mm. Har jag tristare? Är det tre? Nej. Men då är ju det här jättebra. Då är det bara att köra. Då kör vi den på 3-12. Det har varit en bra chans också. Chans. Oh. Nej, men så den här, så var jag bada. Två år kan du köra på. Nice. Oh! Så, det var tryckens fel. Ja, det var det. Men nej! Hur blev jag detta? Alltså, fan. Så är det ju, vadå, duker det ju ojämna överallt. Liksom. Nej. Okay. Är det här en, vad är det här för jävla taktik? Vad kallas den här taktiken? Att verka ynklig för att få sympati. Tycker du inte om mig? Vad blir det då typ? Åtta. Nej, men så typ skar jag mig och sen så har det blivit inflammerat, tror jag. För det är typ helt rött runt såret. Därför det går så gaggigt. Ja, del, fast det är bara för jag har träningsverk. Men, jag har fem. Fem och håller du nu, okej. Okay. Så jävla heteronormativt det här spelet är då. Varför det? Det finns bara straight. Åh, så dåligt. Det är inte ens så roligt. Nej, men det är ett tecken på strukturer i samhället. Okej, kör! Men... Femmer har jag ju redan. Och fyrtal känns ju lite magstarkt att satsa på kanske. Fast du har tre chanser. Gånger två. Men jag kanske ska försöka få en kok. Eller en... Vad är det? Finns inte det? Jo, kok. Mm. Det gör vi. Bra. Kul. Ja, då kanske jag tar den på, jag tar den på ettor. En? Ett. Ja. Men vad fan, jag inte får så mycket ändå. Men hur mycket får man när det är bonusar? Man får väl typ... Vi får försöka klura ut det. Fast de här har räknats så jävla konstigt. Alltså, vad är ens det här? Jag har tappat en tärning. Nej. Vad menar du?
Det här går inte. Vad? Det som är... De har ju skrivit någon bonus. 50 har de skrivit bonus bara. Ja, men när är det? Är det typ, jag tror det är... Det är när man har alla de här. Nej, men det är typ 63 eller någonting. 63? Mm. Om de blir, alla de blir mer än 63 tillsammans. Kanske. Eller ska vi hitta på en siffra? Okej. Okay. 68. Ja, men okej. Okay. Oj. Då får du ta det på 3 då, eller? Mm. Det blir bara svårare och svårare där jävla spelet. Jag tror det är just en grej. 2! Nej, skoja. Det här var ändå typ så jävla uncalled for enthusiasm. Bokis, okej. Okay. Ja, fan. Det känns nästan som att jag är det också. Du är inte det? Nej, jag är ju sjuk. Har du varit hemma hela dagen? Vad är det ens på dag idag? Det är lördag. Mm. Nej, jag var... Eller igår var jag hemma och drack grogg. Och åt chips. Det var nice. Själv? Ja. Vad då? Sorglig kanske? Men va? Mm, du kan slå 2 här. Ja. Kolla vad fint det här då. Vad är det? Glitter. Jo, men är det universal glitter? Det var fint. Mm. Det fastnar ju inte. Det var skit. Nej, men man får ju ha... Slem under. Ja. Ja. Men det är fint. Jag har jättemycket glitter i min necessär. Och det är ganska irriterande. Alltså lös glitter eller... Ja, jag har även en burk, men den har läckt. Aha. Det är väldigt irriterande. Men det är väldigt fint glitter. Vad är det glitter? Det är så här lite små. Det är nästan inte, det skimrar mer än glittrar när man håller på sig. Åh, flådig. Mm. Faktiskt jättefint. Här är ju en kok då, va? Men det är ju också en... Det är ju ingen bra kok. Nej. Då vi tar det på 2. Det känns som att jag kanske inte får den här bonusen. Nej, men det kommer nog inte jag heller få. Vänta nu, skulle, vad sa vi? 68? Nej, jag vet inte. Ja, men vi säger det. Vi kan inte googla det då? Nej. Vadå, vi kan bestämma själv på det, spelar du in någon? Okej, hallå! Jag har inte berättat. Jag ska flytta till Lund. Ja. Jag ska bo med en kanin. Vad? Är det en kanin som hyr ut sitt hål till dig? Jag ska bo med en kanin. Det är någon som har en slav i sitt... Den har en kanin. Men det fängslar. Men kan du inte vara glad för min skull? Du gillar ju kaniner. Jag älskar kaniner. Ja, nice. Grattis. Jag är så lycklig. Där var ju... Fast du har inte 5 år, men det är inte men det är ju skittråkiga femmor. Skit. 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 Ja, det är... Ja. Okej. Okay. Mm, det har väl inga andra alternativ. Nej. Jag undrar om det finns så här turneringar i att... Kan inte jag sluta få kåk hela tiden? Också samma dåliga kåk. Pestkåk. Det är typ fusk med tärningar. Vad sa du? Okej. Kom igen nu då. Nej. Du, vi tar den på chans du. Du inte har den på 3? Men det är bara 1 3. Mm. Nej, ta den. Och då får du räkna. 12. 16. Va? Ja, 16. Ja. 21. 24. Jag skulle ju kunna fuska här, liksom. Men I ain't that kind of guy, liksom. Nej. Du är min kupa. Hade jag varit i en grupp däremot. Åh, oh, fy fan. Det har jag aldrig vågat. Det hade du ju knappt vågat slå, jag tror. Nej. Du känner det börjar bli jobbigt nu. Men nu är det typ inte kul längre. Nej. Det började det bara, yeah. Det var kul, vet du. Men, och det är ju ett kul spel. Det var lossat. Typ. Det är kul.
Det är gulligt att säga att du tar så här emotionellt ansvar för situationen. Det där var ju snyggt gjort ändå. Fast du har ju en sexor. Ja, men inte tretal! Det var lite illa pinkade. Jag har två år. Massa två år. Jag har ju fan två år. Fyror har jag, treor har jag inte, sexor har jag inte. Fyrtal. Lite en kåk. Mm. Tror jag gör så här faktiskt. Att med fyror hade jag sedan. Jag tror jag slår mig allihop. YOLO. Ooh. Kåk! Den bästa kåken jag kan få. Det var en redig årgrytevilla. 18 plus 10 blir 28. Det var bra. Du får räkna ihop någonting. Mm. Okej. Okay. Vad satsar du på nu? En trea. Ja. Nej, det är inte bra. Men det är fan inte lätt att få de här... Jag fattar inte varför man ska ha dem överhuvudtaget. Men hallå, vad händer ens om man typ så här har fullt och typ inte har en liten stege? Får man slå, man kan inte få slå som man får det då. Vad menar du? Nej, men säg... Nej, du får... Man kan så här... stryka. Och då... Tar du bort den och så får du slå ett nytt slag. Och försöka få en liten steg typ. Ifall du liksom inte har slag kvar. Jag vet inte. Vi gör så tycker jag. Det är en bra regel. Du hittar på massa bra regler. Det här, alla bara, vad fan är det här för att det är ingenting. Det är ingenting. Vad andra sedan. Alltså jag är fan, fuck the police liksom. Vad ska de göra liksom? Vad ska de göra? Är du? Kör! Jag är fan inte rädd för dem liksom. Jag tror jag såg det glitter. Men det är ju fint. Glittra på insidan. Mm. Treor! Har jag inte treor? Nej. Jag har tvåor. Mm. Jag har inte en liten stege, fast det är inte så... Ja, i och för sig kanske man ändå ska försöka få den. Ja, gör fan det. Kommer ju inte lyckas den dagligen, men... Fyra. Vi ska få en fyra. Ja, jag vet. Men jag funderar bara på om det går åt helvete för att ta det på tre ord där. Mm. Ja, nu tar vi det på tre. Point, point. Det var ju random. Men jag orkar inte att de är allt. Alltså, Ska du försöka vara en stor steg nu? Ja. Det är fan svårt att få steg. Eller så ska inte... Hur är frågan alltså? Nej, jag stryker den här. Jag hatar dig. Ja, så kan man göra. Ja, vad pratar du om? Jaha, jag trodde... Ja, men jag trodde att man kunde... Typ såhär, när man, men det är så man gör, just det, så ja. Nej, jag trodde du menade att när man har slått alla, och typ man inte kan få någon, så får man stryka en av sina poäng, och så får man slå om typ, jag vet inte hur jag tänkte. Men, jag kan inte de här reglerna så bra, apparently. Nej. Tror du det finns jätte i skola? Visste du att det finns VM i stensatspåsar? Det är ju en... Nej, visste jag inte. Nu vet jag. Mm. Det går skitfort, de bara... Snyggt. Vill du ha den på fyrtal eller sexer? På fyrtal, faktiskt. Vad blir det? 24. Mm. En gång fick jag två kunder på jobbet. Eller gäster. Vi måste säga. Är det på en restaurang? På caféet. Mm. Ja, just det. Du var på espresso. Ja. Måste sparka till en då. Jag har tagit upp mig.
Like a boss. Men jag fick dem att, för de visste inte vem som var först i kör. Nej. Och jag fick dem att köra stensakspås över. Nej. Så himla kul. Jag lovar att du är jävla bra på det jobbet. Jag visste det. Ha. Ja, men det här var ju inte bra alls. Du har ju sig chans kvar. Väl? Nej, jag har inte. Har du inte det? Men varför tog du den på typ 18? Men för att jag inte visste vad jag skulle göra. Nej, okej. Okay. Okej? Okay. Ja, ja. Mm. Nu. Ja, ja. Nu är det så. Ja, så är det. Och jag börjar inse att jag kanske inte vinner. Det är fan sorgligt. Men har jag ingen liten street? Du behöver sexer, en liten... Nej, det är det du behöver. Endast. Då är fan frågan om... Här får man gambla, du. Men jag tror att eftersom jag hade kunnat... Nej, vi gör såhär. Sex och försöker vi nu. Mm. Det här kommer ju inte bli bra. Jo! Har du tjuvförsvarat, du? Mm. Ni, alltså, det här är typ... Men jag brukar inte få så här. Nu börjar jag typ få dåligt samvete. För att det går bra för dig? Ja. Det är alltså... Det är skittöntigt. Men... Fyrtal eller kåk? Kåk. Mm. Ja. Det är nummer 2 på 6 att du kan klara det. Brons! Mm. Men... Inte tillräckligt. Men jag kan ju ha dem på fyrtal. Det är ju liksom 4 siffror. Nej. Okej. Okay. Är det ens inte slut nu? Spelet. Nej, jag kan få en liten street fortfarande. Det är det enda jag kan få. Ja. Och jag kan få kok. Fan vad du var stråkig mycket nu. Vad var sista nu? 1, 2, 3, 4, 5. Du ska ha en 2. Men nu då? En gång. Ja, men du, fan. Stryker den? Nej. Win some, you lose some. Vad ska jag ha då? Kåk. Nej, vad är det gulliga bokstäver du har på ditt rum? Jag har haft dem hela livet. Ja. Så att får jag hålla kvar. Ska du alltid ha dem? Ja. Vad gör du ifall du delar rum med någon? Får du ha den personens namn också då? Nej, den får väl leva med att vi heter Asta nu då. Men är du principiellt emot att ha 2 namn? Eller 4? Nej, men då får det vara... Jag vet inte hur många ni vill leva. Då får det vara leva. Fin. Alltså det får vara fina. Jo, men typ såna. Ja, då är det okej. Ska vi ens räkna? Vann inte jag väl? Ska vi... Ska vi räkna då? Jatsa är mitt sämsta spel. Okej, räkna. Ändå god lördag liksom att vi sitter och spelar Yatzy. Jag var på fest innan. Har du varit på fest? Ja, dagsfest. Okej. Okay. Jag låg bara i sängen. Jag vet inte vad kalkylatorn är. Jo, där. Jag vill ha morsan en nagellack. Har vi det? Nej, eller vi ska ha ett. Plus 6 plus 3 plus 16 plus... Nej, du måste räkna dem först. Ja, jag gör det. Och så måste du... Ja, just det. Måste du räkna om det blev 68. Men den här verkar ju vara helt efterbliven, den här gaggulatorn. Gaggulatorn? Den tar typ inte liksom... Kan vi helt dålig på fingrarna? Är det så jävla, är det adrenalinet som har lagt sig nu efter matchen? Så spännande. 7 blir det, just det. Ja, men det här verkar funka. Vad sa vi? 68 för att få bonusen? Ja. Spännande! Ja! Nej!
var min chans. Du får skriva upp hur mycket jag har. Ja. Vadå, man ska ändå räkna ihop allt det? Eller? Har du inte rätt? Så. Det går, men det är inte rätt. Okej. Det var verkligen min chans. Hade vi fått typ 66. Mm. Då hade jag fått. Men ni tappade jag bort mig. Det var rätt bra att vi gjorde så att räkna ihop då. För att det innebär att jag... Nu när jag tappar bort mig. Men vad fan? Jag vill börja om från början. 70 plus. Så. Det är så fint att du ger mig det här förtroendet. Jag orkar inte. Bara lite, ja. Ja. Är din favorit dödssynd? Finns det någon som handlar om att knulla så mycket? Ja, homosexualitet kanske. Är det en dödssynd? Nej. Min pastor sa att självmord var dödssynd. När han konfirmerade mig. Ja, det är inte min favorit. Men det vet inte jag om det stämmer. Alltså, jag känner rent generellt att det inte är så bra att lita på pastorer. Nej. Fast vissa är trevliga. Ja. Jo. Alltså, det är klart. Det finns ju trevliga nazister också, liksom. Men sen är ju frågan om de har så bra värderingar, liksom. Jag tänker mig så här, de kan ändå vara så här. Hej, hur mår du? Ja. Så. Trevliga kan de ju vara. Ja, till vissa personer, tänker jag. Ja. Inte till alla. Men typ den här pastorn hade ju inte varit... Men pastorn kan ju vara trevlig till vem som helst. Kan han? Ja. Inte någon som försökt ta livet av sen bara, du är syndare! Men inte den här pastorn. Nej, precis. Men de flesta. Finns det verkligen trevliga? Ja, men ja, jo. Okej då. Klart det finns trevliga pastorer. Ja. Är det lite sexigt med pastorer också? Tycker du? Men de är så här... De har så här mycket makt. Och så. Fan, den här mattgrejen, jag förstår inte den. Nej, du fick också över, du fick 71. Yes! För 50 poäng också. Ja, just det. Inte att förglömma. Då lägger vi till den där då, va? Plus 8. Sen gick det fan dåligt där 4 gånger. Oj, nu är det fel. Nej. Undrar om det här funkar. Mår du? Nej. Nej. Va? Ska du kontrollräkna då eller? Ska du vara that person? Är det den här... Jag vet inte vad du är. Nej, men det är inte samma. Min heter typ så här Fem Fatal. Oh, vad heter min? Jag vet inte. Shirling Darling. Nej, men allvarligt. Det rimmar ju inte. Kunde de inte komma på något som rimmar? Det kanske heter Charling. Får jag kolla? Charling Darling. Hur stavas det då? S-H? Ja. Ja, men då blir det typ Shirley Clam. Alltså, det blir ju inte rim i alla fall. Vill du ha en chans på retur nu, eller? Jag vet inte. Så jag typ... Okej. Okay. I don't give a shit, liksom. För känns snabb versionen. Vad är det? Jag vet inte. Den som får mest en gång vinner. Okej. Okay. Allt eller inget. Välkommen. Ja, men alltså, inte så. Utan, eller alltså, ja, du tänkte så. Jag tänker ändå om man får 3 slag så kan man få... Det är bästa man kan få är att få Yatzy typ. Men, eller hur? Så får man 3 slag. Nej, jag tänkte... Du tänkte bara en gång. Ja. Så det där är då? Nej, jag har inte börjat än. Nej. Du började. Okej, okay. Och nu hade fått 5-6 år hade du inte börjat. Alltså, det här... ja, okej okay då. Nu kör vi. Mm, kör. Men du har 1 slag bara. Ja. Allt är ryggen. Ja. Damn. Va, vänta. Ta någonting. Sista pizzabitar. Mm. Men å andra sidan, du måste vinna 2 gånger om du vill vinna. Nej. För jag har redan vunnit en gång. Nej, det är allt. Nej, men vad fan? Det var det jag sa. Ja, men alltså... Allt eller inget.
om pizzabit. Ja, men då det har inte... Då vi... Nej, men den här biten är ingenting, för det är allt eller inget. Kan inte du reglerna i allt eller inget? I life. Har du inte läst reglerna i life? Va? Eller vadå? Ja, men alltså, jag har ju vunnit en gång. Det måste ju ja, vara värt någonting. Ja, men vi spelade inte här någonting. Äran? Ja, okej. Okay. Grattis. Nu spelar vi en pizzabit. Ja, okej. Okay. Mm. Nu ska jag lägga ihop här. Nu ska vi se. 15... 21 då. Okej. Gillar du fuggy? Ja, ja, ja. Gillar du överklart så? Jag måste komma ihåg hur mycket jag har. Den var jättegod. 21. Ja, det är. Vilken är din favoritpizza? jag vet inte. Jag gillar den lite fetos på. Ja. Och mozzarella. Den här är min bästa. Och sen så den andra. Fan! Ja, men du kanske var. Nej. Nej. Men det blir fan kanske lika. Nej, det blir inte. Fem, jag är 20. Jag vann igen då. Ja. Du har aldrig vinnat någonting. Nej. Alltså, fast du är ändå vinnare. Jag satt ändå hemma och drack grogg och hade feber i år. Och åt chips. Ja. Du bara var med dina coola vänner. Ost och vin. Gick ja. Till, vad heter det? Sån här... Naprapat. Nej. Så här när man... Thaimassage. Nej, nej. När man jobbar i... Jobbet. Arbetsplatsen. Ja, jag gick till en arbetsplats. Men det heter något speciellt när man är antingen konstnär eller... Ateljé! Ja! Ja, okej. Okay. Ost och vin här hemma. Sen så drack öl på ateljén som också är cykelköket. Men det tycker inte jag räknas. Vänta. Det är ju en arbetsplats också. Ja, men... Då har de typ bara ett ställe. Okej, okay. After workarna. sen så... Var det, för, var det någon cool konstnär? Eller var det bara någon dude som var gör konstnär som hade det? Nej, det var min kompis. Helena. Det, är det en tjej som är gör konstnär? Helena som inte är konstnär. Men har en ateljé. Nej, och ja, för hon syr kläder. Så hon, hon har sitt min världens bästa klänning med manteln. Använder hon den fina din kappa? Nej. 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 Kan inte hon laga den åt dig? Jo, men alltså det kostar sjukt mycket pengar. Kan inte du muta henne på något? Men den är så fin. Ja, jag vet. Men jag ska nästan be henne sy likadant typ, för att den är så. Men hallå, jag har en mantelklänning. Jag känner mig kan inte du visa super. Jag har inte den här. Den är på stället vid nya fest. Mm. Hade du den på nya år? Mm. Var du the most fabulous lady jag at the party? Jag var så jävla snygg. Plus det här såhär guldprickar i facet. Okej, okay. Som mässlingen fast guld. Ja, ja. Mm. Och så här håret så här bollar. Ja. Och så bara... Ta-da! Det känns lite superhjälte över det faktiskt. Ja, och så, var det så här lårhöga strumpor. Det var det en kort klänning? Ja, ganska. Det låter sexigt. Väldigt sexigt. Ja, vi hade hatt-tema. Vad har du varit? Det var askul. Vänta. Kommunisthatt. Nej, jag hade... Hög hatt. Nej. Flyghatt. Nej. Safarihatt. Nej. Jag hade... Okej, jag är klar. Jag kan inte flyga. Nej. Jag hade en hatt som är typ som en gubbkeps. Ah. Som är typ så här. Det ser ut som det är något marching band eller något. Men sen så, alltså den är typ så här. Det ser ut som en studentmössa fast den är marinblå istället. Och så har den ett så här märke där fram. Men det är ju en gubbkeps. Det är en fisk. Alltså en gubbkeps. Ja, men den är så här, den är snygg liksom. Det ser ut som det är typ någon militär kår eller något. Men gubbkeps är ju en sån här basket. Ja, det